So, last but certainly not least, and I think I'll switch to Swedish again. Nu är det också ett par gamla bekantskaper vill jag påstå för min del. Jätteglad att kunna introducera Bo Christer Bertilsson och Björn Bragé, läkare och forskare. Bo Christer och jag, vi har varit kollegor vid Karolinska Institutet en gång i tiden kan man säga, men haft lite annat kring klinisk utbildning och sånt spännande. Men det är inte det vi ska prata om här nu, utan nu är det ert viktiga intressant arbete. Jag ska säga bara kort om Björn, smärtläkare, medicinskt ansvarig vid CFS-center på Bragé kliniker i Stockholm. Och Bo Christer Bertilsson tillhör fortfarande Karolinska Institutet och Institutionen för neurobiologi, vårdvetenskap och samhälle, NVS förkortat, men är också forskningsledare inom ME/CFS-center vid Bragé kliniker Stockholm. Och då överlåter jag ordet till er att prata om neurological and mobility findings in ME/CFS som det ser ut. Varsågod. Tack så hemskt mycket. Och just de här findings, det kommer Björn att berätta om vad vi har för data från kliniken. Jag ska ge er en liten bakgrund, hypotetisk bakgrund till en möjlig patogenetisk orsak. Från det här fantastiska högteknologiska presentationerna om celler och immunsystemet som man forskar mycket på i USA och Norge, så ska vi gå backa lite till det här bird's eye perspective, kanske försöka se ännu högre uppifrån helikopter. Vi har en hypotes, Björn och jag, som inte stämmer med den här berlinska bilden där, att ME skulle vara ett psykogent problem eller ha den orsaken. Och lite grann för att gå bakåt då i tiden och grundlägga varför vi har en teori om det här, så får man gå till den här dagen då jag befann mig i Portland i USA på en smärtkongress, Mayo Pain. Och det var en intressant upplevelse. Plötsligt så slutade, eller folk gick ut ur den här salen där vi var och började titta på monitorer och såg de här hemska bilderna. Och jag hade förmånen och ansvaret att också göra en kongressrapport och så där. Så jag tog mycket anteckningar. Det var många tal om just detta med långvarig smärta, kronisk smärta, utbredd smärta, fibromyalgi som var det kanske mest kända uttrycket för det här då. Och bland annat så konstaterades då att det finns många associerade symptom eller överlappande symptom eller sjukdomar, diagnoser som egentligen man kan undra hur de hänger ihop. Kanske är det till och med samma sak ibland som vi benämner med olika ord. Och några av de här hade redan året innan Gunilla Bring, en av våra svenska forskare, noterat i sin avhandling Whiplash Associated Injuries and Disorders. Så hon gjorde en liten bild där hon försökte att åtminstone täcka upp några av de här där CFS då är en diagnos, och sen har vi primär fibromyalgi och sen posttraumatiskt stresssyndrom och ett antal andra såna här lite mystiska symptomdiagnoser. Och i mitten så skrev hon då någonting hon benämnde cervical syndrome. Och idag så skulle vi kanske lägga till ytterligare ett antal sådana här symptomdiagnoser till den här lite grann överlappande diagnoser som överlappar varandra. På den här kongressen så uttryckte man att man var säker på att fibromyalgi var reflex sympathetic dystrofi. Och en av våra egna professorer, Henriksen från Linköping, nu pensionerad, han ville hävda att fibromyalgi då, som var det stora ledordet, skulle vara ett central pain state, alltså någonting som hör med vårt nervsystem och göra det centrala nervsystemet. Själv så noterade jag då ungefär som vår norska kollega här, att när man sammanfattade den här kongressen så var det med att vi har fortfarande ingen biomarkör
Och vi har ingen behandling som vi vet fungerar mot långvarig och utbredd smärta. Men jag dristade mig då att utifrån min kliniska vardag lägga ett litet ord där och att tänk om det här med fibromyalgi och utbredd smärta har någonting med det centrala nervsystemet att göra, att det egentligen är en funktionell myelopati. Och det vill säga någonting som kan ha att göra med, i vissa fall åtminstone, med det centrala nervsystemet och det område som omfattas av nedre delen av skallen och övre delen av halsryggen. Det som var intressant i det här då var att när jag nämnde det här då på den här kongressen så var jag lite grann, eller jag upplevde mig uttittad eller nästan utskrattad. Nej, det var ingen som skrattade. Men det var lite out. Det var liksom inte accepterat att säga så. Men det var en, och han hette Dan Heffes, som kom fram och vi började prata. Och han sa, det här är intressant, sa han. Det här är intressant. För jag har opererat, berättade han då, ett antal patienter med egentligen för en diagnos som man kallar cervikal radikulopati. Det vill säga utstrålande smärta och cervikal myelopati som då är just ett förträngningstillstånd i halsryggen. Och han hade då en passant upptäckt, eller patienten hade rapporterat att deras utbredda smärta hade också försvunnit. Inte bara det de hade blivit opererade för, utan en massa andra symptom, smärta och andra symptom. Och han publicerade då, samma år så gjorde han en publikation som kanske inte har nått så stor uppmärksamhet, men han visade att när man opererar patienter med den här förträngningsproblematiken i halsryggen så blir de bättre på många, många olika sätt. Här är en liten sammanställning av då att deras minneskapacitet, deras balans, deras koncentrationsförmåga och så vidare och tarmstörningar förbättrades. Och han uttryckte då i sin konklusion då att det kan finnas ett samband mellan den här så kallade cervikala myelopatin, förträngningen där, och åtminstone begreppet fibromyalgi. 6 år senare så publicerade han en större studie där han randomiserade då patienter till att antingen bli opererade eller inte opererade. Återigen hade han fibromyalgi som huvuddiagnos. Och här ser vi de två olika grupperna då, och att de är likvärdiga avseende ålder och kön och så vidare. Och här är också en bild som visar vilka typer av symptom som han efterfrågade. Och här kan det vara lite intressant. För det första så är återigen grupperna, det är en väl fördelning, en randomiserad eller slumpmässig fördelning som har fallit ut väldigt väl. Det är egentligen ingen skillnad mellan de två grupperna av ingångssymptom. Men om ni tittar här näst längst upp så är fatigue after exertion ett av inklusions, inte kriterierna, men ett av de symptom som alla, 100% av både de som sen blev opererade och 100% av de som inte opererades hade. Och vi hörde just alldeles nyss här om Katarinas understrykning av att det här med post-exertional malaise är ett av huvudfynden då för ME. Och jag tror att idag skulle vi kunna säga att de här patienterna som han nu testade i den här studien, det är egentligen ME-patienter hela allihopa. Deras symptom skulle räcka för att kvalificera. Så därför är det lite intressant att titta på vad hände här egentligen med de här nu då. Ja, de undersöktes kliniskt väldigt noggrant, och de fynd som han fick fram i båda grupperna var att de hade många neurologiska störningsfynd. Återigen, det var ingen skillnad mellan grupperna. Efter operation så var många av de symptom och kliniska fynd som vi ser här hade förbättrats. Det här är just patientgruppen som blev opererade då. Och vi kan här se att egentligen väldigt få hade någon typ av
negativ inverkan eller fynd eller påverkan på sitt tillstånd. De flesta blev klart bättre. Och den mest intressanta frågan är förstås hur var det med jämförelsen mellan de som inte blev opererade? Och det här är då en uppföljning ett år efter operationen. Hur mådde då de som jämförelsevis de som blev opererade och inte? Och då ser ni här att för de som inte är vetenskapligt skolade så när man har ett värde under 0,05 då betyder det att det är en signifikant skillnad. Och i princip alla de symptom som man efter följde upp hade då förbättrats i den opererade patientkohorten, medan däremot i den andra så var det som det var. Då kan man fråga sig, gäller det här då för ME-patienter? Ja, skulle det vara ett alternativ för någon eller några? Finns det så att det är bland ME-folk är några som kanske har någon typ av förträngningsproblematik? Det spännande är att Heffes han föreslog att man ska göra en noggrann neurologisk undersökning och att man också ska verkligen titta på halsryggsområdet. Och i år, för bara några månader sedan, så publicerades faktiskt en fallstudie, några enstaka patientfall, över då patienter som har blivit opererade just på diagnosen ME/CFS, eller som har haft diagnosen ME/CFS. Och den första av de tre fallen var en ung flicka då som hade haft debut med symptom från magen, inte ovanligt, och som sen då utvecklade ett svårt ME-tillstånd och var hemma från skolan. Och sen blev hon opererad 9 år efteråt, och 2 månader efter operation så var hon symptomfri och kunde sen återgå till högre studier. Det andra är en lite äldre kvinna, och hon utvecklade också en svår ME med alla klassiska symptom och blev naturligtvis orolig och nedstämd. Det tog 6 år innan hon diagnostiserades då ha en förträngningsproblematik här i halsryggen. Och fick också en diskplastik, och veckan efter så var hon ute och gick, och hon återgick till ett väldigt aktivt liv och kunde sluta med sina antidepressiva. Den tredje är en kvinna i samma ålder, och hon hade också då ett extremt svårt ME-tillstånd. Hon var om jag minns rätt nu, också rullstolsbunden, och fick en diskplastik, och ni ser själva där att hon redan dagarna efter så mådde hon som en ny människa, och kunde några veckor senare vara mycket fysiskt aktiv. Ja, det här är grunden för att vi i vår värld funderar på om det finns sådana ME-patienter som faktiskt har förträngningar eller annan störning av den cerebrospinala flödet och försörjningen av hjärnan. Och alltså störning av själva nervsystemets huvudledningskanal. Och det här är olika möjliga tankar kring det. Och av den anledningen, eller som underbygger det, är ju att vi ser väldigt tydligt att de här patienterna som åtminstone vi träffar har symptom ända från skallen ner till fötterna. Och de har det här typiska med att upprätt position ofta förvärrar deras symptom medan de vill ligga ner. Och det kan man ju verkligen fundera på. Vad är det som skiljer sig mellan liggande och stående? Många blir bättre av att man bara försiktigt lyfter på nacken eller på huvudet. Det finns ett antal olika kliniska fynd som starkt talar för att ett fel som skulle kunna drabba hela kroppen måste sitta högt upp. Och det där kan vi hoppa över. Men av den orsaken att vi har de här reflektionerna och den kunskapen, så
På ME-center, på PRG ME-center, så lägger vi stor tonvikt vid den neurologiska undersökningen. Och också det här med att patienterna ska rita sina besvär på en besvärsritning och en smärtritning helt, så att man får helheten. Och att vi också gör ett noggrant radiologisk utredning av de här patienterna. Framförallt av hjärna och av halsryggen. Och med det så tänkte jag lämna över till Björn för att berätta om vad vi får för fynd. Och tack också för att komma hit. I take it in English first. Thank you, RME. You have been sort of a safe haven for me as a doctor for several years. A place where I can meet skillful and serious patients and patients and there's heter när man är företrädare. Representatives, when we have been misunderstood by the community or even the medical community in treating and respecting these patients. So thank you for all your efforts during the year. And also thank you to the county of Stockholm. Nowhere else in the world, I think, a 2 million city has started 10 separate clinics for rehab, pain rehab of severely pain state patients like fibromyalgia and whiplash. It's 10 clinics and also for exhaustion syndromes and 2 clinics for ME/CFS. That's as unheard of, and as I can see, the administration is here. We have had a very good cooperation both with the patients association and the administration. Thank you. And now, thank you also for giving me opportunity to advance my favorite sport, talking fast and enthusiastic. This is one of the very first patients that we met at the clinic when we started 1 year ago. She's a 45-year-old woman. And she had got the diagnosis. She got a diagnosis at a university clinic of ME/CFS, and she had never heard that she had any aberrations in the MRI findings, or she hadn't really been examined neurological. Immediately, the first day at the clinic, I can see a patient that has a craniocervical narrowing. As you can see, the thin line there, that's where the hole from the brain goes out down to the spinal cord. And I can also see that the small brain is narrowing that space. It's called tonsillar ectopia or Chiari syndrome. It's not a real Chiari 1, but it's a narrowing. And she was hypermobile. She fulfilled the criteria for EDS, Ehlers-Danlos syndrome, and she has a lot of sensibility pathological findings. So my first thought was, what is this? I met some of these patients during the years, but now suddenly I met dozens of them. Dozens and dozens of these patients. And we have a clinic since 1 year, and we meet around 500. We have met around 500 patients, and we now meet new patients with around 100 patients per month, or at least 80 this month. And we have 5 specialist medical doctors sitting here around us in this auditory, and 10 other professionals. And we are integrated with the public care system, and we like to say we have a biomedical profile. As we're interested in, since years and decades, Bo and I have been looking on MRIs and examined patients. And all our patients, I'm in a dispute just now. I don't know if it's an academic dispute or not, because I haven't been met with any academic arguments. But is ME a neurological disease or not? We think it's absolutely a neurological disease. All patients have pain. Many of them have central pain. That's a neurological disease. Most patients have clear neurological findings. MRI is often consistent with neuropathology. Most patients describe neurological syndromes. It gives us a rational explanation of symptoms. Vill ni hellre prata svenska? Ja. Ja, det här motsätter inte att man har infektiösa, immunologiska, endokrina eller andra sjukdomar. Det här hypotesen vi har, den står inte i konflikt med andra teorier. När vi tittar på bakgrunden för våra 150 patienter som vi har tittat på hittills, så har omkring 60 hypermobilitet. Omkring 40 har en klart insjuknande
från dag ett, nu fick jag en infektion, nu blev jag sjuk. Omkring 15-20 patienter har en klar cervikal skada som ett högt diskbråck eller liknande. Omkring 10-20 har stress och så är det några enstaka som har haft en vaccination. Det är den bakgrund vi kan se hos våra patienter. Den skiljer sig ganska mycket från det här med att 70% har infektion. Men det är klart att det döljer sig många infektioner bland de här, precis som vi alla drabbas av infektioner. Men det här urtypiska, en dag sjuk, sen inte tillfrisknar från infektion, är faktiskt inte så många som man tror. Utan det är oftare så att man får infektioner i samband med andra alltså tillstånd som kan öka känsligheten. Titta lite grann på våra resultat då. Så är våra patienter sjukskrivna. 75% faktiskt kan inte jobba. 82% är kvinnor och de är 43 år gamla och fullföljer Kanada-kriterierna. Har haft ont i 10 år och 17% kommer från andra län. Stockholm drar åt sig på olika sätt. Alla har smärtproblem och de säger att de har 81 av 100 i smärta eller i trötthet och 50 av 100 i smärta. Och när man ber dem markera på en skiss så markerar de 7 av 10 skisser, så det är väldigt utbrett i snitt alltså. Och dessutom har de mycket låga smärttrösklar. 87% uppfyller kriterierna för central sensitisering. Central sensitisering är när det gör ont med ett vanligt tryck eller bara en liten enkel kakrulle så gör det ont. Då har man en central ökad känslighet. Och de är hypermobila, mycket mer än vad man skulle kunna tro. Ni ser den röda stapeln längst till höger här. Det är de hos oss ungefär 30% som är överrörliga. Det vill säga, de lägger handflatorna i golvet. Eller översträcker armbågar och så vidare. Och det förväntas man i befolkningen 10 gånger. Så det är ungefär dubbelt så många som man förväntar sig i befolkningen. Men det intressanta är att de som har en uttalad överrörlighet, det vill säga de uppfyller kriterierna för EDS. De gör alla de här testerna och sätter tummen i underarmen och lillfingrarna högt och så vidare. De är 30 gånger vanligare med våra patienter än i befolkningen. Och det är en sjukdom i kollagenet. Och kollagenet är det som håller ihop oss. Och det håller ihop våra kotor, ligament och annat också. Och det är det som gör att patienter ofta är med om också lindriga skador och får stora besvär. Kan vara, förlåt. Jag får hålla mig till akademin här nu. Ja. 60% har alltså neurologiska fynd. Och det vanligaste fyndet är att man har allodyni. Det gör ont överallt vid vanliga stimulus. Och väldigt många uppfyller också kriterierna för annan typ av neuropatisk smärta. Som till exempel en nervrotssmärta eller en enkel nervskada. Kriterierna är ju väldigt enkla. Det här är ju saker som inte är så komplicerade. Jag kan lära er nu hur man fastställer att en smärta är neuropatisk. Jo, ni har en trolig orsaksmekanism, diskbråck. Ni har en utbredning av smärtan som motsvarar den där nerven, femte nerven från ländryggen eller sjunde nerven från halskotorna. Och ni har känselstörningar i det området. Det är inte mer komplicerat än så. MR-fynd. Det vanligaste var att man ser en slags, vad radiologerna säger, diffus utbredning av inflammatoriska fynd. Det vill säga man ser små prickar här och där. Där. I det här fallet massor med prickar, nästan upp till 7-8 mm. Det här är en av våra patienter förstås då. Det kan man förvänta sig hos en del av normalbefolkningen också, kanske 5%, 10%, 15%. Men det är i alla fall någonting som är mycket publicerat om att ME-patienter har diffus utspridd av postinflammatoriska förändringar. 27% har det här syndromet att hålet blir för trångt därför att lillhjärnan pressar ner. Det är någonting man är född med, det är någonting man inte som har åstadkommit så det här. Utan det kan ändras i samband med en infektion eller en ligamentskada, för då blir det svullnad och inflammation. Och då kanske det kan vara en hypotes i alla fall, för det kan debutera ganska plötsligt. Och sen hittar vi ungefär lika många diskbråck och andra nackbesvär som i den övriga befolkningen. Här ser ni två sådana exempel, också våra patienter. Den första bilden till vänster där. Det säger radiologerna tyvärr att det är normalt. Och vad de säger, lyssna nu läkarkollegor som är här nu. Vad de säger är, saknar klinisk betydelse. Jag tycker inte man kan uttala som någonting saknar klinisk betydelse om man inte undersökt patienten kliniskt. Utan de säger, vad de skriver där egentligen är ju, brukar inte ha någon klinisk betydelse. Men vi har ju framför oss både patienten, de neurologiska fynden och smärtteckning och vet att det motsvarar de kliniska fynden. Så ofta kommer de här bilderna fram i primärvården och bara sorteras undan som normala. Den högra bilden visar en av våra patienter som har
Det har dragit den där linjen och sen dragit och räknat hur långt ner i lillhjärnan i det här hålet. Och då har han krypet under 3 mm och operationsgränsen är 5 mm. Och vi hittar också dysautonoma fynd. Det är ju ett nervfynd, eller hur? Störning av autonoma nervsystemet. Hela 28% av patienterna har POTS när man reser dem upp. Det vill säga de får en pulsfrekvensökning mer än 30. Och det ska man inte ha. Det kanske handlar om 0,2% av befolkningen som har det. 0,17 såg jag virula förbi här nyss. Så att det är inte vad vi förväntar oss. Men å andra sidan, vi kanske förväntar oss det vid ME, för det finns många artiklar som talar om att det är mycket överrepresentation vid ME-CFS. Till slut, är det inte så då kanske att vi många gånger underskattar de neurologiska fynden om vi ens tar reda på de neurologiska fynden? Och kanske vi borde införa som standard att man också har smärtteckningar eller besvärsritningar för de här patienterna, lika väl som man har för andra grupper som har smärta. Smärta är ju ett obligatoriskt fynd här. Tänk om vi kunde inkludera upright MRI. Vad skulle du säga då, Bo? Det är en undersökning där man faktiskt undersöker er, kära patienter, när ni har det som värst. Nämligen när ni står och inte när ni ligger. Tänk, är det inte då man ska undersöka? Är det inte konstigt att lägga sig i en bädd och så skjutsas in i en kammare och titta på förhållanden som inte alls är de som man lever i? Det finns sådana utrustningar i London, USA, Berlin, och vi hoppas att vi får den i Stockholm så småningom. Och det roliga med det här är att det här är ju tillstånd. Om det är så här som vi tror, att inte alla, men en del, och absolut ska inte alla opereras, tror inte det. Det är inte det det handlar om. Men man ska förstå sin sjukdom och vad det är som orsakar den och själv kunna ta beslut om behandling. Och behandling kan vara så enkla som fysioterapi, som halskrage, som råd, avsvällande medel, kortison. Men vi tror att det finns många orsaker till ME-CFS. Så jag ska bara till slut presentera vår rangerbangård. Så här ser det ut i vår rangerbangård just nu. Alla patienter som kommer till oss, de får ändra vara med på ett base program och ett treatment program. Nu tar jag engelska eftersom det står engelska här. The base program is individual advices and drug optimization. Det vill säga man ställer in läkemedel och hjälper till med det. Och man get pacing in group, pacing, workshops, undervisning eller den starkaste medicinen av andra, alla, expectans. Bara vänta och se och kom tillbaka någon gång om året och berätta hur det är. När det gäller treatment så kommer vi nu starta med vår dietist här nere, Marina, ett dietprogram, ett kostprogram. Vi kommer starta ett program med Henrietta och fysioterapeut som sitter här nere där vi jämför vanlig pacing med en pacing som är mer kroppsinriktad. Vi kommer att ta reda på om B12 fungerar eller inte. Vi känner oss obekväma med att skriva ut ett medel som egentligen aldrig studerats i en dubbelblindstudie. Vi kommer att kolla om Q10, tillförsel till mitokondrierna, är vettigt att använda. Vi har ju hört argument både för och mot här idag. TENS, NAC-program, olika typer av läkemedel. Det har nämnts, det är ganska få läkemedel som har nämnts här som tänkbara nya kandidater. Men varför ska man inte kunna använda sådana enkla medel som kortison, metotrexat? Det finns många välbeprövade läkemedel som inte testade vi och naturliga VME. Torsten som sitter här nere kommer att göra övre neuralblockader som man är mycket van vid. Som alltså ska kunna hjälpa vid den typen av besvär. Och lågdosen naltrexon. Och vagusstimulering, särskilt för de allra sjukaste patienter, de som ligger hemma. Tack! Tack Björn och Bo Christer. Thank you so much. I think that to be time effective, I would like to have all the speakers up here on the scene, on the stage. And meanwhile, perhaps we can be multitasking, having the first question for Bo Christian and Björn. Do we have any questions for them? Vi kan ta det både på svenska och på engelska. Finns det behov av det så översätter vi till något av språken. Ingen fråga direkt nu till... Jo, där, förlåt. Ja, ska vi se om du kan... Kan du pröva att trycka på...
sådär, oj. Jo, dels, jag har ju också gjort MR på ett antal patienter och har ju också fått svar från radiologer. Dock brukar det ju inte stå att det är postinflammatoriskt, utan det brukar stå att det är diffusa vitsubstansförändringar. Jag är jättenyfiken om du har några referenser på publikationer kring detta. För vi har ju funderat också om det här är någonting som har med ME att göra eller om det bara är så det ser ut i en stor befolkning. Det är troligen vanligare ME. Det finns jättemycket skrivet om olika typer. Det finns 30 stycken olika ospecifika vitsubstansförändringar. Så det är ospecifikt, men det tycks vara vanligare hos ME-patienter. Men har du någon direkt referens till just det? Det är det vi håller på att undersöka. Det finns inte gjort, det är ingen som har tittat på det här hos ME-patienter. Nej. Sen undrar jag just, det är ju jättespännande, alla olika behandlingar ni har på gång. Då kommer ni göra dubbelblind placebo studier på läkemedel? Vi kommer göra kontrollerade studier. Vissa är det lite svårt att göra dubbelblind koststudier till exempel, men vi kommer göra kontrollerade studier. Jag tänker på LDN och kanske. Ja, det är precis det vi ska göra. Dubbelblinda, ja. Ja, placebo kontrollerade. Ja. Spännande. Tack så mycket. Då har vi hela panelen. We have the